För att teaterrottan Emma och de övriga i trollkulisserna ska få sina fina näsor måste de först tillverkas. Det sker på mask- och perukavdelningen på Malmö Opera. Man följer ett utprovat recept som innehåller latex, tvål och något som kallas curing. Här ser vi maskören Julia, hur hon väger upp ingredienserna till näsan. Först tar hon latex, sedan tvål. Och när allting har vägts upp vispas smeten i flera minuter på olika hastigheter. Under tiden har gjutformarna smorts in för att näsorna så småningom ska släppa lätt. Här har vi gjutformen för teaterrottan Emma, vaktmästaren, lilla My, Misan och fru Filifjock. Nu är smeten blandad och den penslas in i gjutformarna. Här är det viktigt att det inte kommer in någon luft. Sedan lägger man huvuden på plats och man pressar ihop. Efter ett tag så bakas de i en ugn och näsorna torkar. Näsan är tjock och kompakt i mitten, men tunn i kanterna för att lätt kunna flytta ihop med huden. Sedan klistras näsan på. Här ser vi hur Linda maskerar och färgar in näsan på Harriet som spelar teaterrottan Emma. Hon skapar skuggor för att det ska se naturligare ut. Och pudrar till sist. Därefter sätts peruken på och nu är snart teaterrottan klar. Här befinner vi oss då i logen med Harriet och du ska visa det viktigaste som teaterrottan Emma har. Nämligen gaddarna. Och här är gaddarna. En liten brygga som jag tar och stoppar in i munnen. Så, trycker till. Och sen är råttan. Nu är råttan på plats. Ja. Och du kan prata med dessa tänder. Jag kan prata med dem, jag läspar. Lite intressant. Men det är inte obehagligt att ha dem i munnen? Alltså. Nej, det är inte obehagligt. Nej. Man vänjer sig. Tack så mycket.